Disengage om någon blir om när de siegear med Kench, om någon blir caught och Zix och Ezreal kan poka oss. Så nu har de triple tank frontline. Well, du behöver bara static RFC och AI så vinner vi. XD. Oh, is that every item? Vår köpare fillable. S vill säkert gå tidigt. Vad det mer värt? Du har märkt väl att jag aldrig får support, va? Är det? Jag har bara fått en match när någon dodgade. Mm. Eller var det jag som dodgade dem? Tror det var jag. Så att jag får bara typ mid. Jag gillar inte Mundo Jungle. Det kan vara bruten as fuck och fucking göra nada. Jag är retard. Hur fan når den där mig? Retard S, tack.
Han gick fucking Doran's Blade. Retard, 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 retard. Jag är nästan död där det är Zix. Båda SS här. Jax har ingen flashboss, du vet. Så det menas med om de dödar dig så är det att du failar din E. För de har ingen engage. Oh, det är Jack. Jack jungle. Tror det var den. Jag vet fan varför. Retard. Säkert på grund av LS. Alex. Nej, CS. XD. Jag har blivit ganked. Same. Nej, det har du inte. Nami kom till min lane. Vadå, är din support bad? Nah, hon gör bra. Ja, men jag har samma CS eller lite över S. Är du redo för Gumbly då? Jag hörde att det är din favoritbild. What the fuck? My bad. Jag tänkte att vi skulle turna på S. Brain fart.
Hi Nyx. I don't really talk, I just type in chat if you wonder. We can fucking brain fart. Bakom. Pick a card. Oh my. Jag missade Q. Holy fuck. Nej, jag laggar. Okej. Back up. Så inte när min hade ult. Ah, det där är bad. Ult om 80. Ah, Niba. Fan. Fitta. Fucking stopwatch. Man har fixing once in a lifetime use. Det är med H emellan. Z. Och sen bye. Så. Eller? Alltså det är tillsammans då.
Minns du när vi spammade i season 3 eller 4 mycket Vayne? När jag supportade dig platt. Jag var på Skyrek och det andra kontot. Eller? Innan du tog Diamond för första gången så körde du mycket Vayne. När du inte körde Jungle. Om du minns super late back. Hör du mig? Jag hör dig. Jag sa minns du det? Ja, den där Nami knullade, men varför måste hon hugga den enda escape route jag har? Retard, hon kunde ha fucking stått här. Låt dem inte recalla. Ah, Zibai! Väggen! Det spräcktes på väggen, för det räknas som terrain. Ah. Jag blev lite besviken på den där, men jag skulle bara flashat ornuten. Flashade ändå och dog sen. Hon skulle inte ha huggat mig, då hade han inte gjort ulten direkt. Då hade jag kunnat kanske escapa. Jag är sad. Ja, imp. Gillar du Renetoy? Eller du har sett det skinnet va? Vilket? Renetoy. Inte för att ta på att lira med det. Fuckade du? No. Hur autoade han dig? Zix, W hade inte ens in i honom. Hur lät du Kench auto dig? Nej, missperform, jag hade ingen ut så. Skulle bara flytt från början. Så okej, okay, Alex. Ja. Jag har 2/3 av min bild. Bara 2K kvar.
What the fuck? Oh my god. Okay, she's on the move. 5 step. Hallå? What? Retard. Varför sidesteppade du inte Kench? Men vad fan gör Mundo? Jag ville köra med honom. Mundo kom ju aldrig. Han fucking pussade ut multi. Jag väntade på han. Du auto innan E. Du gjorde sen igen, va? Jag vet, jag gjorde en auto innan E. Håll käften. I fucked up, okej? Okay? Multiple times this match. Annars hade inte jag varit 2-6. Okej, okay, du är vain. Your time will come. Ja. Det. Jag bryr mig inte ens om mina sats. Alltså, ärligt talat. Jag kollar på dem och jag tänker... Eller giggle. Pentan är så. Jag har setup. Jag är redo, är du? Hallå? Vad är din RFC? Ja, det är jag och min. Vad är din? Give me one, 2 min. Okay. Cool. I'll give it 1, 2 min. Jag älskar att köra Vayne. Alla fokuserar mig. Please let me do the deeps! Ja. Ja, det är du är high elon. Ha. Jag har inte ryggen när jag skattar.